Det här är Vakna med The Voice. Live i kanal 5 och på radion. Kire Rage! Mina damer och herrar. Tre. Jag må han leva. Jag må han leva. Jag må han leva ut i hundrade år. Ja visst ska han leva. Ja visst ska han leva. Ja visst ska han leva ut i hundrade år. Ett fyrfaldigt lever för Kire på sin 30-årsdag. Han lever. Hipp hipp. Hurra, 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 hurra. Gud vad snälla ni är. Vi hörde ju att du hade fyllt år och så kände vi att det är klart vi måste fira lite. Ja. Tänk att jag blev 30 år. Jag sa det precis. Du hörde ju inte lyssnarna, men jag sa det precis att du ser ut att vara 24. Oh. Det är ju helt otroligt. Jag blir så glad. Jag vill så gärna tro på det. Det var så snällt. Och du försöker så hårt för att se ut som 24. Nej, nej, det gör du inte. Nej, jag känner så att det viktiga nu med att fylla 30 är att nu går jag in i det hela vägen. Nu ska jag liksom bli gubbe. Okej. Ja, men ni såg mig förra året springa halvmaraton och trams. Ja, nu känner jag, nu vill jag liksom hitta balansen och känna så här, jag ska förgubba mig och kunna säga på riktigt till folk så här, nej, jag kan inte gå ut ikväll. Det är faktiskt vardag och jag är 30 och jag kommer bli bakfull då. Jag orkar inte. Nu ska jag vara hemma och läsa bok. Nu har du mandat. Läsa bok, röka pipa. Gud, vad härligt. Vad härligt. Ja, men det känns så. Hur har det gått hittills? Den här veckan kan man ju inte räkna. I och med att födelsedag, jag visste inte att det var så stort att fylla 30, men det är ju verkligen, det är som att typ gifta sig. Det känns som att man får fina tal och man får presenter. Men har du haft någon fest? Så här, nu ska du få uppdatering. Så, jag fyllde år i onsdag, så i tisdag så var det familjeträff och jättehärligt. Och sen så var det champagne och massa festligheter på jobbet också, vilket var jättekul. På dagen så blev vi inte bakfull. Och sen så ska jag ha middag ikväll och imorgon. Det är två olika middagsinviteringar. Men jag har också fått sms från en kompis som har skrivit: åh, vad kul med kalas. Jag betalade in pengarna på rätt, en dag för sent. Hoppas att det är okej. Surprise party. Surprise party, spoiler alert. Du är som såhär rikemansbröllop, såhär festar 22 dagar i rad efteråt. Men du, hur kändes det att få reda på den informationen som du fattade var egentligen felskickad då på något sätt? Alltså fortfarande, det kan ju vara så att det faktiskt inte blir någonting. Och då kanske någon har riggat det här för att psyka mig, vilket det känns konstigt. Ja. Men jag tycker det känns skönt, för då kan jag slappna av. Då kan jag, du vet vilken min jag ska göra på de andra middagarna innan. Men har du bestämt de här middagarna nu? Nej. Bra, bra min. Får vi se den igen? Jag tror på den faktiskt. Skolan. Vi lägger ut den här minen på Facebook sen så alla på radion också kan se. Men du, har du bestämt de här två middagarna själv? Nej. Nej, okej. Men då är det ju där det kommer hända. En av dem har jag styrt lite, har jag styrt själv. Vad du tror och vet i alla fall. Ja, men den blev ju suggestad av en kompis som gjorde bokningen åt mig. Mm-hmm. Okej. Okay. Så att, nej, jag vet inte. Så här, oavsett. Jag är nöjd med bara den här enkla lilla gesten och myspys. När vi har haft en fantastisk vecka. Ja, det fast du är inte nöjd med det. Blir det ingenting i helgen nu så blir du besviken, erkänd. Nej, jag tror inte att det är någon fara. Jag tror inte jag kommer bli sur. Jag tror snarare jag kommer känna så här: gud, vilken vecka jag haft ändå. Ah, okay. Tänk alla dina kompisar. Jag har inte så många miner kvar att ge. Tänk alla dina kompisar som tittar på det här nu. Och de bara, vi har inte planerat någon överraskningsfest. Shit, nu måste vi verkligen göra det. De ringer som galningar till varandra. Just nu, exakt just nu. Någon bungee jump firma. Nej, men det där får man lösa behind the scenes. Det här är Vakna med The Voice. Live i kanal 5 och på radion.